Varmt välkomna hit till Uppsalas arena där vi idag ägnar hela dagen åt social hållbarhet. Vi ska fokusera på hur vi kan samarbeta för att nå målen i Agenda 2030. Jag heter Helena Hedman Skoglund och är kommunalråd för Liberalerna. Och bredvid mig har jag Tobias Medberg som är kommunalråd för Vänsterpartiet. Ja, samarbete och samverkan mellan olika parter, mellan olika aktörer som finns i samhället, politik, näringsliv, institutioner, akademi och så vidare, så tror vi att vi tillsammans kan hitta vägen och nyckeln för att nå målen. Och med det i fokus så har vi ett antal personer på plats här idag. Och ett globalt hållbarhetsarbete, det är såklart globalt. Men om det inte händer någonting i nationerna, om det inte händer någonting på regional nivå och ute i kommunerna, ja, då kan vi ha vilka mål vi vill. Det krävs ju att det blir någon verkstad av det här arbetet också. Och det är det vi ska titta på nu. Hur kan vi arbeta på en lokal och en regional nivå med samarbeten kring Agenda 2030? Och det är någonting som präglar verkligen Uppsalas arbete. Dels mellan politiker som sitter i styre och politiker som sitter i opposition. Det präglar också hur vi arbetar med civilsamhälle, näringsliv, myndigheter tillsammans. Bland annat genom Uppsala klimatprotokoll som vi har pratat om under den här veckan också. Så samarbete och samverkan är verkligen en nyckel för framgång. Vi ska också berätta att det här seminariet spelas in, det filmas. Om ni inte vill vara med på bild, då får ni hålla er bakom kamerorna som finns här. Och vill ni vara med på bild så kan ni sätta er här fram och så kanske ni syns i något sammanhang. Och om ni vill titta på det här en gång till sen för att det var så intressant, då går ni till vår YouTube-kanal och hittar det här seminariet där. Och jag tror med det sagt så ska väl vi lämna över till våra moderatorer och ni får presentera er själva och berätta vad som kommer hända. Ja. Tack så jättemycket. Ja, vi som ska moderera det här heter Caroline Strömbäck och representerar Region Uppsala. Ingela Hagström heter jag och är biträdande stadsdirektör och utvecklingsdirektör i Uppsala kommun. Och det är precis det som sades här inledningsvis. Det här handlar ju om samarbete. Att gå samman, och vi vet också att genomförandet för Agenda 2030 sker på lokal nivå. Och nu ska vi utforska det här med hur ska vi kunna ta det här till nästa steg. I Uppsala så har vi Uppsala klimatprotokoll som vi har sett varit väldigt lyckat, där man går tillsammans, flera aktörer, sektorsöverskridande, där man tar fram gemensamma färdplaner och stämmer av hur går det, vi följer utvecklingen och så vidare och blir väldigt konkreta egentligen på lokal nivå. Och just det här ska vi nu utforska. Ska vi starta ett ytterligare protokoll eller hur ska vi ta det här vidare? Och med oss så har vi en fantastisk panel som tillsammans representerar en bredd. Vi har representanter från näringslivet, akademin, civila samhället och offentliga. Så jag tänker att vi börjar med att göra en liten presentationsrunda och ser vilka har vi med oss. Ska vi börja med Håkan? Håkan Trubell heter jag. Jag är tillförordnad regionchef på Handelskammaren i Uppsala län. Så jag representerar väl i någon mån då näringslivet. Och vi ser oss som en näringslivets borgmästare för Uppsala och huvudstadsregionen. Miriam Körberg heter jag. Miriam Körberg heter jag. Jag jobbar på, som hållbarhetsansvarig på ICA Fastigheter. Och vi äger, förvaltar och bygger nya fastigheter för ICA-butiker runt om i hela Sverige. Anders Malmberg heter jag, prorektor Uppsala universitet, ett brett forsknings- och utbildningsuniversitet i staden. Göran Nelander heter jag, landshövding i Uppsala och chef, därmed chef för länsstyrelsen. Och jag heter Jenny Nylander och är verksamhetsansvarig för We Change, en av Sveriges största hållbarhetssatsning för unga som bland annat arrangeras och vi jobbar med Uppsala kommun och Region Uppsala. Jag heter Madeleine Sultan Sjöqvist. Jag sitter här på två ben idag. Det ena är att jag är vice ordförande i Rädda Barnen och där vi jobbar med hållbarhetsfrågor och barns rättigheter. Jag är också där ordförande i en internationell koncern där vi jobbar
över hela världen med hållbarhetsfrågor och framförallt barnrättsfrågor för, med de stora multinationella företagen. Sen hjälper jag också Uppsala universitet och jobbar som lektor på socialt arbete som utbildar socionomer. Och jag kommer ge lite förslag längre fram på de här just konkreta sakerna, vad vi önskar se, samverkan med kommun och region. Jag heter Cecilia Linder och är regionråd för Region Uppsala. Och jag heter Antje Jackelén och är ärkebiskop i Svenska kyrkan och bor i Uppsala också. Mm. Varmt välkomna. Jag tänkte börja med en fråga till, jag tänkte rikta mig till Länsstyrelsen och Göran. Länsstyrelsen har ju ett samordningsuppdrag i mångt och mycket när det gäller de här sociala frågorna. Och ni har ju bland annat tagit ett initiativ för att inrätta ett råd för social hållbarhet där många av de offentliga aktörerna samlas och också har samlats kring några prioriterade områden för att diskutera och samarbeta inom de sakområdena. Men ni är också medlemmar i Uppsala klimatprotokoll. Och Länsstyrelsen har ju också tagit ett initiativ för att ta fram gemensam färdplan och hållbarhetslöften inom miljö och klimat. Så jag tänkte göra en, om man tänker sig nu det här att hitta någon motsvarighet till klimatprotokollet inom social hållbarhet. Och utifrån det perspektiv och alla de aktörer du möter i din vardag, skulle du kunna reflektera lite grann kring det? Och hur ser du på det? Hur skulle det kunna se ut? Och vad skulle vi behöva ta oss an lokalt? Ja, jag tycker det är en bra fråga. Det är en fråga som är lite svår att besvara exakt formerna för det. Det man noterar är ju att social hållbarhetsdimensionen växer, tycker jag. Det växer mycket när vi pratar om hållbara städer. Den ekologiska dimensionen är ju omhändertagen på något sätt. Och det kan man säga att Uppsala klimatprotokoll är en del av det. Men den sociala delen, och som är i och för sig integrerad självklart i det ekonomiska och miljömässiga, är ju en viktig del, tror jag. Det här rådet som vi har för social hållbarhet fångar inte civilsamhället på det sättet som vi måste jobba om vi ska gå vidare i ett socialt protokoll. Vi fångar däremot, vilket som har varit nya och bra, att vi fångar staten samlat och staten kan möta kommuner och region på ett bra sätt. Så att det där kommer vara en tårtbit i ett protokoll och inte det som ska utveckla protokollet, tror jag. Men utmaningen är ju kanske att hitta former och löften och åtaganden. Hur ska de se ut i lite mer mjukare frågor än när vi pratar om antal kilo koldioxid som olika parter ska minska. Det är lite svårare att mäta och sådär. Men det är ett något fluffigt svar, men det är ungefär där jag står just nu. Att det är svårt och det vore kanske inte så förnuftigt att veta exakt hur det här ska se ut. Men det finns stora sociala utmaningar, det tycker jag inte vi ska glömma. Det finns klara tendenser, tycker jag, att man ser att sammanhållningen i samhället skakar lite grann. Och jag har mycket internationella gäster, och det är det första de säger till mig, oavsett vilket land de kommer på: slå inte sönder eran syn när det gäller alltså mellan rik och fattig. Att inte det glappet blir för stort. Så det är ju en otroligt viktig del, så att vi inte klyver samhället. Svenska kyrkan är ju en betydande aktör på det sociala området och genom sin rikstäckande verksamhet i Sverige. Och ni strävar efter att bidra till att minska utsattheten i vårt samhälle och skapa social sammanhållning. Och ni verkar ju mycket för att mänskliga rättigheter också ska värnas och främjas. Antje, hur ser du på det här? Hur skulle vi kunna gå samman för att skapa ett hållbart samhälle på lokal nivå? Vi har verkligen möjlighet att lära oss i och med att vi finns över hela landet, och vi har också väldigt mycket internationellt
arbete och samarbete, och det är verkligen ett lärande. Vi har sedan några år sedan också, som alla andra, jobbat med hållbarhetsredovisning, och då kommit fram till att det är ju fyra dimensioner i det, inte bara tre. Det är inte bara ekologiskt, ekonomiskt och socialt. Det är också existentiellt och andligt. Och när vi har gått igenom vår verksamhet då i samband med hållbarhetsredovisningen, men vad gör vi egentligen då för att uppnå hållbarhet på alla de här? Det har lärt oss mycket och gjort oss också lite djärvare att säga, men det är rätt och riktigt, vi behöver tänka den sociala hållbarheten, men också den existentiella och andliga hållbarheten. Och jag hade förra året en visitation i Uppsala, så hade jag som tema, visitation är när man liksom tittar hur det står till i församlingarna, då hade vi som tema existentiell hållbarhet i ett växande Uppsala. Och jag tror att vi måste tala om de här sakerna. När jag var på katedralskolan och talade med gymnasieeleverna om existentiell hållbarhet, att jag kände ett sånt eko från dem. Så jag tror att det ligger i tiden. Och då ryms de här frågorna, inte bara liksom sammanhållning, men också hur hanterar vi vår sårbarhet? Hur hanterar vi... Och jag menar, i den urbana miljön finns ju också en sårbarhet som man inte har på samma sätt som på landet. Så hur navigerar vi då den polarisering mellan stad och land som vi också upptäcker? Och Uppsala är ju en kommun som har ganska mycket landsbygd. Ju. Och hur hanterar vi just oro? Att vi inte når dit vi vill? Och hur upprätthåller vi hoppet? Att vi ändå kan komma dit. Och det tror jag är viktiga frågor. Om vi lämnar dem utanför så är vi nog mindre framgångsrika än vi skulle kunna vara. Och så vill jag bara avrunda med att vi har ju tittat på alla hållbarhetsmålen och sett att i stort sett alla hållbarhetsmål har faktiskt beröring med den verksamhet som kyrkan bedriver. Sverige har ju en väldigt lång tradition egentligen med hög aktivitet i civilsamhället, och vi kan väl förvänta oss även i framtiden att civilsamhället kommer att ha väldigt viktiga roller i att skapa samhällen och hållbara samhällen. Och det är ju ganska tydligt att vi inte kan lösa utmaningarna kopplat till Agenda 2030 var och en för sig. Madeleine, utifrån din roll då som handlar om civilsamhället, vad ser du behöver till för att vi ska lyckas ta tillvara civilsamhällets styrkor? Ja, just det. När man tittar på civilsamhället så är det ju... Det är ju så att visserligen får vi färre medlemmar i alla grupper i civilsamhället. Får nästan det. Politiska partier, samfund, vi som är aktiva i civila samhället. Men vi ser att vi får ett ökat antal månadsgivare. Vi får ett ökat antal människor som vill vara volontärer. Och just den här... engagemanget som volontärer har, alltså man är beredd att gå en extra mil, det är ju det som vi kanaliserar i civilsamhället. I Rädda Barnen pratar vi mycket om den sociala ekonomin, att vi i samhället måste hitta samverkansformer mellan näringsliv, mellan region och kommuner och det civila samhället, för att just kunna upprätthålla den nivå på socialtjänst eller den sociala välfärden som vi önskar ha. Och i Rädda Barnen jobbar vi ju mycket med företag, med att säkra barnens... Vi jobbar inte bara för barn, utan vi jobbar med barn. Det är ju oerhört viktigt för oss att barnen är med i alla beslutsprocesser. Utifrån deras mognadsgrad då, som vi säger i barnkonventionen. Så att barnen ska vara med, men också att barnen ska vara, barnkonventionen ska vara, och barnens rättigheter ska vara det som är styrande i det här arbetet. Så det är vår del i det. Men vi ser ju från Rädda Barnens sida, så har vi ju redan väldigt mycket samarbete med regioner, och vi har partnersavtal och vi har samverkan med andra aktörer och i civilsamhället och sånt där. Men vi tror att det här, man behöver gå ytterligare steg i den här processen som heter den sociala ekonomin. Och där har vi ju en lång erfarenhet med samarbete som vi gärna fortsätter.
Och du var ju inne lite grann på det här med samarbete med näringslivet, med företagen. Just det. Och då tänkte jag rikta mig lite grann till den här sidan av panelen. Och det är ju väldigt uttalat utifrån agendadelegationen och hela, både globalt och nationellt, att näringslivet har en central roll i genomförandet. Det är ju i mångt och mycket i näringslivet kan hitta de här smarta lösningarna för att möta de utmaningar som vi behöver lösa tillsammans. Och det finns en kreativ kraft lokalt i näringslivet. Och jag tänkte, Håkan, du representerar ju då en organisation som har en plattform där du möter väldigt många branscher egentligen inom då näringslivet, och ni också skapar ju också plattformar för politiken och näringslivet att mötas. Och jag tänkte ställa frågan lite grann till dig, hur ser du på det här med att gå samman kopplat till social hållbarhet i någon typ av protokoll? Vad skulle krävas för att få med näringslivet i det? Jag tror, om man ska börja den annan, att näringslivet, det är nog inte så svårt att få med näringslivet. Näringslivet är väldigt engagerat och egentligen inte bara, men också i sociala hållbarhetsfrågor. Det finns ett stort engagemang och en stor vilja att åstadkomma positiv förändring. Jag tänker på det Göran sa här, att det är otroligt viktigt att samhället, så att säga, inte tillåts glida isär. Och där, och det finns ett stort, om inte annat bara egenintresse för näringslivet i det. Om samhället glider isär är det, så att säga, svårare att göra affärer. Och det är inte bra för näringslivet, så det vill inte näringslivet. Så det är, så att säga, inte svårt att få med näringslivet utifrån någon slags vilja. Däremot och det som näringslivet, tror jag, kan bidra med mycket är ju att näringslivet tenderar att bestå av människor som ser möjligheter där andra ser problem och som utnyttjar liksom tillfällen och bryter sig in och testar saker och så. Så jag tror att det finns mycket att bidra med där. Sen ska man vara på det klara med att liksom, en del situationer är väldigt, väldigt svåra. Jag tror en annan sak som vi från näringslivsorganisationer kan bidra med, försöker bidra med och vill bidra med till, det är att bidra med kunskap och fakta kring områden. Vi har från Handelskammaren till exempel gjort en rapport som heter Raka svar. Så är det att bo i ett utsatt område, där vi har intervjuat människor som bor i utsatta områden och genomför undersökningar, attitydundersökningar, vad de säger. Och det finns alldeles för lite kunskap om det. Man tenderar att tala om utsatta områden och inte med människor som bor där. Och åker dit på besök snarare än att verka där. Men det finns nästan alltid någon form av näringsliv som är på plats. Så på det sättet tror jag att näringslivet har ganska mycket att bidra med, både kunskapsmässigt och engagemangsmässigt. Och just det där att prata med människor, det tänker jag att vi behåller den. Så får vi se om vi hinner borra lite grann i det också. För det är också någonting, hur får vi med oss våra invånare och medborgare i det här arbetet. Så vi behåller den tanken och så hoppas att vi hinner borra lite grann i den också. Men jag tänkte, Mirjam, jag var inne och tittade på er hemsida och jag läste lite grann utifrån er vision. Så jag tänkte att jag ska läsa upp den så pratar vi lite vidare sen. Ni skriver så här: vi skapar långsiktiga hållbara platser där människor bor, lever och verkar. Vi möter människors önskemål om boende, social trygghet och service och skräddarsyr byggandet så det passar platsens unika förutsättningar. Och kan du inte berätta lite mer om hur omsätts det på lokal nivå och hur tänker ni kring social hållbarhet i där ni verkar? Jag vill koppla an lite till vad det du sa där också, att det hänger ju lite ihop med affärsnyttan. Att det handlar ju också om våran överlevnad. Vi vill ju ha kunder till våra platser. Det är ju det vi går runt på också. Så att vi vill ju skapa det här navet som känns tryggt och livfullt så att vi får så många kunder som möjligt. Och
livfulla plats. Alltså varje plats är ju verkligen unik. Så det finns ju ingen liksom one size fits all, utan man måste ju se vad i det här på den här platsen, vad har vi för utmaningar, vad har vi för möjligheter och förutsättningar. Så att vi börjar ju, om vi ska bygga nya projekt, så börjar vi med att liksom ha en plats workshop, platsbyggnadsworkshop, och ser över just de sakerna. Vad behöver vi se över, vad är utmaningarna och vad kan vi sätta in just här för att hitta det. Och sen finns ju alla möjliga, jag vet, apropå delaktighet och så där, vi har i bland annat i Örebro har vi precis påbörjat ett samverkansprojekt, BID om man vill kalla det, tillsammans med andra fastighetsägare för att se i det här området, Boglundsängen som vi har, ligger i anknytning till Vivalla som är ett särskilt utsatt område, hur kan vi gemensamma krafter liksom, vad kan vi göra för att lyfta tryggheten i det här området? För det är mycket trygghet som vi pratar där. Kopplat till det här med att prata med invånare och människor, alltså ungas delaktighet i genomförandet av agendan är ju avgörande. Och vi pratar om att vi behöver ge dagens unga möjlighet att påverka framtidens beslut. Och Jenny, du som leder den här hållbarhetssatsningen då, We Change, träffar ju väldigt många unga i din roll. Vad skulle du säga krävs för att få med unga? Och hur vill unga vara med och påverka? Dels är det ju väldigt, väldigt olika. Sen vi startade upp plattformen när vi själva var unga så har vi ju träffat snart... Allt är relativt. Om jag är med LRF ungdom så klassar jag fortfarande som ung. Nej, men vi har träffat ungefär 100 000 unga från väldigt många olika gymnasieklasser i hela Sverige. Och det vi ser ganska tydligt är att det första man behöver liksom förstå är ju då att unga inte är en homogen grupp, utan att det finns liksom alla intressen, alla inställningar och alla viljor och alla grader av engagemang. Sen kan vi se att det finns en ganska starkt engagemang. Vi mäter unga varje år för just hållbarhet och för att man stödjer och intresserar sig av frågan. Man vill lära sig mer, man vill aktivt vara med och påverka de här frågorna som man ändå upplever kommer ha stor, stor påverkan på ens framtid. Sen när man tittar på liksom hur vill unga faktiskt vara med och påverka, där kan vi se större liksom, olikheter. Att det kanske man, om man tittar på hela gruppen och hårddrar det, så är det fyra kategorier. En grupp som väldigt gärna vill vara engagerad, påverka. En grupp som är superintresserade men som inte aktiveras i, liksom, i samhällsengagemang, även om de blir insläppta. Så de behöver liksom kanske en viss insats. Det finns en grupp som har tappat tron på att de kan påverka, som är intresserade. Och sen är det en grupp som är ganska likgiltig till samhällsförändringar, diskussioner om krig, migration, allting. Oavsett vad du pratar om så kommer den gruppen inte ta till sig. Och jag tror att man behöver bygga riktningar och satsningar för de här fyra kategorierna och faktiskt se, och kanske fler kategorier, för det är klart att det finns fler än fyra kategorier unga i det här. Vissa kommer, jag menar, Agenda 2030-delegationen pekar ut på vikten på både folkbildning och ungas inkludering. Unga är en jätteviktig och avgörande partner i genomförandet av Agenda 2030. Men jag tror att om man satsar på allt ifrån folkbildning till den typen av engagerande aktiviteter, men också börja parallellt bygga plattformar där unga faktiskt på allvar får vara med. Inte bara liksom, ja, men jackas av eller checkas av som en partner, utan där man kan komma till något mer medskapande, så tror jag också att det är ett sätt att långsiktigt säkra ett engagemang för Agenda 2030 och hållbarhetsfrågor. När det gäller unga är det ju skillnaden då, när det gäller mänskliga rättigheter för barn, är ju att barn inte kan gå och rösta, utan de har ju ändå en rättighet att vara delaktiga. Madeleine, hur tänker du kopplat till att barnkonventionen nu blir lag? Ja, vi tycker ju det är jättespännande på Rädda Barnen att se hur olika kommuner och regioner och andra myndigheter liksom kommer att lyssna på barnen. Vilken av de här fyra typerna du visar här,
kommer man lyssna på. Och vi tror ju precis som du att det är otroligt viktigt att bygga de här plattformarna, och vi tror att det är viktigt att man, kommun, län och myndighet och företag gör det tillsammans för att nå de här ungdomarna. För att vi ser redan, jag är ju sociolog, va? Jag ser ju redan hur samhället dras isär och hur krafter försöker sätta kilar i samhället, och där tror jag man måste verkligen motverka det och vara på de här platserna och arbeta tillsammans. Och det är inte bara i det som man kallar migrationstäta områden, utan det är ju stora delar av Sverige också där vi ser att det finns en väldigt låg grad av framtidstro och hopp och så. Så att där är... Jag tänker det här att gå samman och samarbeta och kanske då ta fram en gemensam plan, färdplan och så vidare. Men hur vet vi att vi är på rätt väg? Och jag tänkte, vi har ju en fantastisk möjlighet i Uppsala. Vi är en universitetsstad. Vi har två stora fina universitet. Och tittar vi på Uppsala universitet så har ju ni i er utvecklingsplan också pekat ut att ni ska vara synliga och aktiva i samhället. Och vi har också ett strategiskt partnerskap mellan Uppsala kommun och Uppsala universitet där vi pekar ut att gemensamt titta på hållbar samhällsutveckling och hitta olika metoder och arbetssätt och gemensamma utmaningar som vi ska ta oss an. Och Anders, jag tänkte, hur på vilket sätt skulle akademin kunna komma in i det här? Hur kan forskningen bidra till exempel i ett sånt här arbete? Ja, på många olika sätt naturligtvis. Men det du pratar om först, det här utvecklingsplan 2050, det är ett projekt som vi driver inom Uppsala universitet som handlar om hur tror vi att Uppsala universitet ska se ut fysiskt? Hur ska dess rumsliga struktur vara? Hur ska vi finnas i staden på lite längre sikt? Och det är ett arbete som vi naturligtvis för utifrån en idé om hur tror vi att ett universitet kommer att vara om 30-40 år? Men också, hur tror vi att Uppsala kommer att se ut och hur spelar det här ihop? Så därför är det i sig en väldigt viktig samverkansarena för oss och kommunen då, och andra aktörer i staden. Och det, där kan man ju säga allmänt sett, vi vill ju vara ett universitet i staden. Vi är ju inte ett klassiskt campusuniversitet med staket runt omkring oss, utan vi har ju alltid funnits i staden och kommer att fortsätta. Men staden växer också snabbt och vi växer, och så där finns en massa intressanta frågor. Annars är det ju med vår forskning som vi bidrar till det här naturligtvis, där vi som brett universitet har forskning om många aspekter av det här med social hållbarhet, eller om man vill kalla det för socioekonomiska aspekter av samhällets utveckling. Så att och jag kan inte nog understryka vikten av den här diskussionen. Jag tror det är jätteviktigt att prata om de här frågorna idag, för att vi har just det, Agenda 2030 har ju blivit, vi har riggat oss ganska starkt nu i klimatfrågan, men det finns också andra väldigt viktiga hållbarhetsfrågor som vi inte får glömma bort, och då är den här är sånt. Och det är egentligen lite det Håkan sa, att ett väldigt tydligt forskningsresultat är att ett samhällen som har det man brukade kalla för, i alla fall ett tag sedan ofta, ett starkt socialt kapital, där människor har tillit till varandra och till samhällsinstitutionerna, är ett samhälle där både demokratin och ekonomin fungerar. Och ett samhälle som saknar det här, eroderas det här kapitalet, får väldiga problem. Och har vi en sån utveckling så är det jättefarligt för Sverige och för Uppsala och för världen också för den delen. Det här är ju typiskt forskningsområden som också studeras på många håll inom Uppsala universitet. Vårt bidrag är ju med kunskap då i så fall. Och utmaningen då blir att få den kunskapen och samspela med andra aktörer i staden. Så det försöker vi bland annat göra med kommunen i vårt partnerskapsavtal. Vi är med och det här är viktigt. Och just det här med samspel och... Man representerar ju många olika organisationer. Man har sin egen styrning och ledning och sina egna prioriteringar. Och många har ju tagit sig an Agenda 2030 och arbetade. Men det är just det här när man kommer samman. Hur ska det då styras och ledas och på vilket sätt? Och jag tänker att jag ska släppa in Cecilia här. Du får representera den politiska ledningen. Och vi vet ju utifrån klimatprotokollet att en av nyckelfaktorerna är ju just den politiska ledningen. Att man tillsammans klivit på och driver frågan och också efterfrågar uppföljning, så som också varit inne på.
Men hur tänker du? Vad är det för någonting vi behöver tänka på utifrån det politiska perspektivet i det här? Ja, Region Uppsala har ju i sin vision att människor i landet ska leva ett gott liv. Så att vi har ju, det är ju social hållbarhet. Hela att man ska vara frisk, ohälsotal i stora delar av landet. Om vi kan motverka dem tillsammans så tjänar ju alla på det. Mm. Genom att vi också står för sjukvården. Mm. Men vi kan ju inte göra det på Region Uppsala själva. Mm. Så att vi har ju varit en aktiv del i klimatprotokollet som har väldigt tydliga mål. Mm. Där politik och alla jobbar åt samma håll med sina förutsättningar. Mm. Man har ju inte satt sig ner och hittat på nya mål. Mm. Utan om Region Uppsala har som mål att alla ska leva ett gott liv, då har ju vi det. Och sen så sätter vi oss tillsammans med andra som också har det. Så kanske man sen då, för att nå någonstans, så det inte bara blir snack om man sitter och tycker lika. Så om man bryter ner det, precis som man gjort i klimatprotokollet, där man pratar om plasten, om pratar om transporter, så kanske vi kan prata om, till exempel, fler måste gå ut gymnasieskolan med godkända betyg. För det är en hälsofråga om man inte gör det. Barnfetma är en annan del där. Eller att kollektivtrafiken fungerar så att vi rör, liksom, går till bussen, åker buss, inte tar bilen överallt. Det är också ett sätt att människor mår bättre. Så att, men börjar man blanda för mycket, alltså Region Uppsala har ju ansvar för alla de här, och sen så sitter alla organisationer här och var sitt ansvar, så tror jag att för att vi ska komma någon vart i en samverkan kring ett protokoll, så måste man vara väldigt tydlig med ett mål. Vad är det? Är det ett gott liv? Är det ju ganska svårt. Alla kanske tänker på olika saker då. Så man, att hitta kärnan där, och där behövs ju både politik och ledning sätta sig och bestämma tillsammans. Göran, du hade vinkat lite grann där i vad du kopplat till den. Ja, alltså vi är bra, vi brukar ju säga att vi är bra på samverkan i Uppsala, och det tycker jag vi är i ett nationellt perspektiv. Men jag fick lite, eller inte inspiration, men en reflektion när vi lyssnade på vår nya gästprofessor i miljö. Vad heter hon? Carrie Fraser. Hon menar ju på att vi jobbar med den där övre tiondelen när vi samverkar. Och det tycker jag kännetecknar Uppsala, att vi möts väldigt mycket, men det är nästan samma människor. Vi måste in bland de här 90% för att verkligen få reda på vad tycker man. Och jag menar, ungdomar måste jag ju för egen del. Det finns särskilda sammanhang, men det är ju inte mycket i de här ordinarie mötena som vi får ungdomsperspektivet, till exempel. Och civilsamhället i stort, skulle jag vilja säga, är ju underrepresenterat. Så det är en utmaning, tror jag, att man ska bygga ett socialt protokoll. Då måste vi använda lite andra vägar, tror jag. Och för att komma tillbaka till det här då, bredden och få med oss alla invånare, verkande boende i Uppsala. Jag släpper frågan fri. Hur ska vi tänka där? Och vad blir nästa steg där? Hur engagerar vi alla? Utan att egentligen, det är inget roligt om alla håller med om allting alltid, så jag försöker att inte göra det. För att Göran har naturligtvis en otroligt viktig poäng i det, men jag tror att en viktig, det finns ibland en liten konflikt mellan att, så att säga, samla alla och att göra någonting. Och jag tror att i den mån man ska, som jag tycker att klimatprotokollet, så att säga, kan vara en inspiration och vägledning till sånt här, är att vi pratade lite grann om det innan vi samtalade. Det finns nästan inga här i Almedalen som inte säger att det vore bra, vi ska ha mer samverkan. Och det pågår otroligt mycket samtal. Men det som jag tycker vi kan stoltsera med, att vi har, där klimatprotokollet, så att säga, tjänar som inspiration, är att vi har gått från, så att säga, samlingen och samtalet kring bordet till att också få ut någonting, lite mer action kring det. Och där, så att jag tror att i valet mellan att, så här, ska vi först försöka samla alla eller ska vi först försöka göra någonting, så tror jag att det kan vara god inriktning att tänka att vi ska göra någonting. Det kanske inte är det perfekta, det kanske inte samlar alla, men då har man igång och får ut någonting. Så det tror jag skulle vara en inre. Och det är förstås ett näringslivsperspektiv i det. Vi gillar att göra någonting, och sen om det visar sig vara fel, då slutar vi och så gör vi någonting annat. Ja, men den här frågan om bredd och spets är ju liksom lite svår, men jag tänker så här, är det någon som sitter nu så här och tänker,
i och med att ni har lyssnat lite grann på varandra. Men någon sån konkret idé, vad skulle liksom samverkan då kunna bestå av? Är det någon som har någon, sitter på någon liten sån fråga? Finns det någon samverkan som skulle kunna uppstå bara här över bordet? Antje? Ja, jag menar, många av oss känner ju varandra redan sedan tidigare. Men jag menar att det är ju lite grann ord mot verkstad, om man tolkar det så här. Du vill inte ha mycket ord, du vill ha verkstad. Och det vill väl kanske alla. Och jag tänker ett sätt att komma från ord och verkstad är ju också att verkligen jobba starkt med målformuleringarna så att de är både konkreta men också visionära och realistiska. Jag tänker när du säger ett gott liv för alla, ja det är klart, det vet vi samtidigt, det vill vi. Men samtidigt vet vi även det gottaste livet är inte alltid ett gott liv, utan vi alla möter i våra liv saker där vi står liksom vid avgrunder. Och jag tänker att ett realistiskt mål är också att faktiskt hjälpa till med den här avgrundskunskapen. Och relatera det till tillgångarna som vi har. Vi har ett ökat engagemang från unga, vi har fler volontärer som du sa. Vi vet att det finns tekniska innovationer som kan hjälpa med det här. Och vi vet också att vi har ändå en allt större enighet kring problembeskrivningen. Jag tänker att det är tillgångar som vi kan göra fruktbara för att hitta de här målformuleringar som är konkreta, som är visionära men också realistiska. Tack. Jo, jag jobbar ju också med socionomutbildningen som heter CESAR på Uppsala universitet. Och när det gäller socionomer så ser vi att det är enorma stora pensionsavgångar. Och vi är ju jätteglada att Uppsala universitet har tagit steget att utbilda socionomer. Både i Uppsala men också här i Visby, eller här på Campus Gotland. Och ett spår som vi är väldigt intresserade av att driva på CESAR. Nu pratar jag med mitt andra ben då, mitt forskarben då. Det är att socionomer har något liknande som läkare har. Man har en AT-tjänstgöring. Och där kan man då göra en klinisk tjänstgöring. För socionomer ska ju inte bara lära sig om empati och lära sig om samtalsteknik. De måste ju lära sig de här färdigheterna att vara empatiska. Att kunna föra ett samtal, att kunna skriva en korrekt rapport och sådär. Och där skulle vi gärna vilja ha ett samarbete med regionen eller kommunen med klinisk tjänstgöring och forskning. Och där tror vi också att om man har då väldigt empirinära forskning så kan man också forska om vad är det att innebära att vara barn och vara vräkt? Vad är det att vara barn och att ingå i utsatt område? Eller vad är det den här spänningen mellan stad och landsbygd som Antje berättade förut om som vi har i Uppland? Vi tänker ofta Uppsala och så tänker vi det akademiska och så lite till. Och så där. Men Uppland är ju väldigt diversifierat så att säga. Och där tror vi att just socionomutbildningen skulle kunna bidra väldigt mycket. Och där skulle också Uppsala universitet kunna ta lead i den frågan i Sverige när det gäller socionomutbildningen och driva den här att vi har något liknande som läkarna har med AT-tjänstgöring ett år då. Men fråga mig inte om ekonomin, för den vill jag inte svara på. Vem som ska betala. Men det är en annan sak. Men jag tycker att vi tycker att det är en bra idé här. Så att det är ett konkret exempel för att få in den här kunskap om olika grupper i samhället. Göran, vill du komplettera? Jag måste göra ett lite tråkigt inlägg här nu. Nu pratar vi om att vi ska nytt och vi ska framåt, men vi kan inte glömma det med basala för ett gott liv. Att man ska kunna ha en egen bostad, att man ska ha en utbildning och att alla ska ha möjlighet att få en utbildning. Vi ser ju nu att en tendens som försökte få ihop 70-80-talet med att föräldrarna inte skulle styra så mycket. Och nu kan vi återigen se att det är ganska stor påverkan. Så att, och sen ska man gärna ha ett arbete eller en meningsfull sysselsättning på något sätt. Alltså de här basala delarna, annars blir det svårt tror jag att klara det andra. Och där har vi ju alla runt bordet viktiga uppgifter. Faktiskt. Och det måste vi predika för ungdomarna, utbildning, det är det viktigaste. Sen kan man göra praktisk utbildning eller teoretisk. Det kommer finnas stora möjligheter för i ett utvecklat AI-samhälle tror jag för hantverk och liknande. Så att det är liksom en komplex del. Men jag tror, och en annan del som jag tycker är viktig, det är ju mål 5, det är jämställdhetsarbetet som jag tror är otroligt viktigt för att bygga, att vara i frontlinjen, att vi
vi faktiskt klarar och vidmakthålla jämställdhetsperspektivet när vi utvecklar samhället. Vi kan släppa in en till. Jag tänkte om vi har en minut, lite reklaminslag. Vi gör en rätt bra sak i Uppsala. Vi har något som heter Uppsala Health Summit som vi gör tillsammans många aktörer här. Universiteten, kommun, region, de statliga myndigheterna och Världsklass Uppsala är med oss där. Och där har vi höstens möte som går 7-9 oktober. Då är temat Healthy Urban Childhood, så handlar om hur vi bygger städer där barn kan växa upp tryggt och med god hälsa och skapa förutsättningar för det. Det är också en viktig aspekt av social hållbar utveckling. Så om ni inte känner till det där mötet, så ta reda på mer om det. Healthy Urban Childhoods 7-9 oktober. Bra tips. Jag tror att vi får börja avrunda det här samtalet. Det känns som att vi skulle vilja fortsätta det här samtalet mycket mer, och det finns så mycket mer att gräva i. Hur ska vi bli mer konkreta? Vad blir nästa steg? Och så vidare. Men jag hoppas att några av er kan stanna och ta en kopp kaffe och fortsätta prata. Och som sagt, vi har ju plattformar att jobba vidare på i Uppsala. Så att vi får fortsätta det samtalet och utforska hur vi ska komma vidare i det. Så med det vill vi tacka er och släppa fram våra programvärdar, så nu ska ni få göra en avslutande reflektion. Ja, men jag börjar med att ställa frågan till dig, Tobias. Vad tänker du efter att ha lyssnat på det här samtalet? Ja, först vill jag rikta stort tack till alla er som har deltagit och det starka engagemang för social hållbarhet som jag vet att ni har och som ni har visat här. Jag tycker en sak som många av er har tagit upp handlar om det här med sammanhållning. Att, jag tror att en väldigt farlig sak i samhället är om vi tittar bara på hur snittet ser ut för människor. För genomsnittet säger ju att allting pekar åt rätt håll. Arbetslösheten sjunker, sysselsättningen ökar, välståndet blir bättre och så vidare. Men när man skrapar på det där lite grann så ser vi att det omfattar ju inte alla. Några får det väldigt mycket bättre, medan andra halkar efter. Och det är ju det som Agenda 2030-arbetet måste handla om. Att komma bortom det och se till att det måste bli bättre för alla. Målsättningen måste ju vara att den generation som föds idag också ska få vara en generation som får det bättre än tidigare generationer. Vi kan inte tillåta att det här blir den första generationen som får det sämre än tidigare generationer. Det är det som Agenda 2030-arbetet måste handla om, och det uppfattar jag att ni har betonat. Så stort tack för det. Helena, vad gör du för reflektion efter att ha lyssnat på det här? Ja, men jag är glad över att höra att det finns ett starkt engagemang för frågor kring social hållbarhet och den dimensionen hos alla parter, oavsett var man kommer ifrån, om det är från näringslivet eller civilsamhället, akademin eller någonting annat man representerar. Att vi är eniga om att det här är viktigt för att vi ska ha ett samhälle där människor kan trivas, må bra och leva framöver. Och det här, tänker jag, det är ett startskott för ett fortsatt arbete. För vi måste ju fortsätta det här samtalet och få lyfta vilka olika ingångar har vi, vilka olika perspektiv har vi, för att sen kunna hitta hur kan vi jobba tillsammans för att skapa någonting riktigt bra och nå de målen. Och med det så vill jag för vår del säga stort tack till er som har deltagit och till er som har varit här och lyssnat, och till våra moderatorer. Tack så mycket. Tack så mycket. Tack så mycket.